Så vi har massor med fönster och fönsterglas att sälja. Både isolerfönster, även helt sprillans nya fönster som bara står här. Som aldrig varit inkopplade och även begagnade. Det finns massor med fönster. Det här är bara några få som jag visar här. Det finns även så här gamla fönster. Det finns en massa varmvattenberedare och tvättmaskiner och diskmaskiner och kylar och däck. Och spisar och kylskåp. Men det finns massa glas. Även såna här skjutglaspartier. Flera olika skjutglaspartier. Så här har vi massor, inte bara de som står här utan ännu fler. Som man kan bygga växthus med eller någonting annat. Vi har massor med glas. Så att här inne stod det också såna glas längst bort där. Och sådana här klädskåp har vi också. Här står det ännu mina glas. Sådana här skjutglasdörrar. Från någon butik tror jag. Och det finns också ramverken till dem. Och massor med såna här pallkragar i alla storlekar. Hundratals finns det här, bara en liten.